5 Swedish words every day. Day 2. Varor. Varor. Jag köpte några varor från affären. Jag köpte några varor från affären. Jag köpte några varor från affären. Kassa. Kassa. Jag står i kön vid kassan. Jag står i kön vid kassan. Jag står i kön vid kassan. Pris. Pris. Vad är priset på den här produkten? Vad är priset på den här produkten? Vad är priset på den här produkten? Butik. Butik. Jag ska gå till butiken för att köpa kläder till festen. Jag ska gå till butiken för att köpa kläder till festen. Jag ska gå till butiken för att köpa kläder till festen. Pris. Pris. Jag tror att priset på denna produkt är för högt. Jag tror att priset på denna produkt är för högt. Jag tror att priset på denna produkt är för högt. See you next time.